fotboll och det är inte bra. Ja. Hej, full, full! Det är bra. Nu bak i bredvid, det är bra. Det är ju nästan 2 kilometer. Ja, det är bra. Men nu är det på full. Ja, nu får det. Ja! Det var nog det. Ja, ja. Ja, Ja, man är rätt. Jag är rätt.